Hej allihopa. Hej alla mina blommor, som ni ser på titeln så ska jag idag till Norge. Och vi har inte bestämt helt än hur många dagar vi ska borta, men vi tror typ 4 eller 5 dagar. Och ja, nu står jag i husbilen för vi ska åka iväg med husbilen till Norge. Och det är så här första gången, eller jag har hört om mamma och pappa att jag var i Norge när jag var mindre, men jag kommer inte ihåg. Och det är första gången för Ebba, min lilla syster, att åka till Norge och jag med. Så det kommer väl bli kul, men det ska vara väldigt kallt där, så nu åker vi från det varma till det kalla. Yay. Nu kommer mamma här. Mamma, solsäck. Ja, du vet att det är soligt i Norge. Men nu har vi stannat och vi är i Kristinehamn och vi ska ta på en pizzeria som heter Charlie i någonting. Charlie's pizzeria. Charlie. Men vi har i alla fall stannat nu i Kristinehamn och ska ta pizza. Eller ja, vi får se vad vi ska ta. Hallå, jag tar ju en viss pizza i alla fall. Ni är inte på kök. Hallå? Jag kan ha brandsås. Alltså, det blåser sjukt mycket. Är det sandstorm här? Öken. Okej, det börjar bli lite svalare. Men vi kommer inte till Norge. Jag kan inte ha kortbyxor längre. Det blåser. Vi köpte massor av... Oj, man ser inte mig bra. Filma. Det är en minihal. Ja, det kan vi göra. Okej, men vi köpte... Alltså jag på Lidl och jag vill ha naturgodis, men det finns inte på Lidl för jag vet också. Så jag vet inte hur det blir av. Men vi har köpt mjukisstress och pappa trodde han la i mjukisstress i sin korg, så mamma är inne nu och köper hans mjukisstress. Men Ebba köpte en grå mjukisstress från Lidl. Ska du hålla den? Eller det här är mamma. Eller det är mammas. Jaha. Jag köpte en i röd mjukisstress för det är snyggt att ha en set. Du köpte en mörkgrå och mamma köpte en grå. Och sen köpte vi också varsin här sån här gul. Sån här gul typ vindtät jacka i gul. Den var jättesnygg faktiskt. Mm. Och sen köpte vi lite godis för att det är så dyrt i Norge, så vi köpte lite godis. Ja. Det här, jag köpte bara en polypåse och sen Haribo. För att det är så dyrt i Norge, men jag vill testa godis i Norge också. Men. Nu kommer mamma i blåsten. Och ja, då var det blåser där. Pappa, var är vi nu? Var var vi i? Charlottenberg. Ja, Charlottenberg, så vi är snart. Eller Borg, eller vad heter det? Charlottenberg. Jo, jag tror det. Så. Snart i Norge. Men nu ska vi tanka. Gud, folk har långa ärmar, långa byxor. De fryser. Ja. Och vi var. Oj. Och de har på sig långkläder. Okej, Ebba och... Eller Ebba, min lilla syster, vi tänkte ta upp angående... Fått mycket liksom kommentarer om att hon är där, min lilla syster, att hon kanske typ... Att hon inte är lik mig och att hon är kanske adopterad och allt möjligt folk tror och sånt där. Folk tror att hon är kines och allt möjligt japan. Nej, men hon är min riktiga lilla syster. Jag vet, vi är verkligen inte lika. Först är flika. Men vi är verkligen inte lika. Och ja, vi är halvtaj och halvsvensk, så... Hon är inte adopterad. Hon är min riktiga lilla syster. Riktiga lilla syster. Jag vet att det är väldigt många som... Ja,
undrar eller tror att hon inte är det. Många tror att hon också är min vän också. Men hon, jag vet, men det är för att hon Ebba är 12 år och jag är 17. Och nu i Thailand så trodde alla att hon var min stora syster, så ja. Men nu vet alla det, hon är min riktiga lilla syster och hon är inte min vän, eller hon är inte adopterad eller kines eller japan eller vad ni säger. Och ja, nu har ni fått veta det. Nu är vi redan åkt förbi den här norska gränsen, så nu ska vi gå till skylten och ta foto. Så nu går vi på Norges gräns och snart är vi på svenska gränsen igen. Så vi ska gå precis här bredvid vägen och ta foto på Norgegräns. Skylten som är där. Nu ska vi ställa oss där all trafik ser oss. Så vi måste gå upp här. Skylten är här. Vi ska gå. Här! Riksgränsen Norge! Okej, nu ska vi också ta ju på det här foto. Som är Sverigeflagga och norsk flagga. Det är någon, jag vet inte, men det är någon tornaktigt. Vi var precis på macken här. Här vid Ingo. Och då sa mamma, ja men vi måste gå av. Det är skylten säkert precis här, sa mamma. Och så när vi åkte precis bara, nej, skylten är där. Så vi var tvungna att stanna här borta. Så vi gick och tog foto med skylten. För det är viktigt. Alltså kolla här. Här har fallit ett stort träd och så har antennen gått av hela här. Det blåser så sjukt mycket. Morroklin camping. Vi ska inte ens campa här. Här ska vi ta foto. Okej, nu så är klockan 9 och just det, jag har inte sagt varför datum är. Vi spelar in den 10 augusti. Men nu har vi stannat på en campingplats och vi ska ställa bara med husbilen. Pappa håller på och fixar. Oj! Går det så bra? Vadå, han kan inte läsa? Vad står det? Vi får stå var vi vill någonstans. Okej. Du tappar väl ett mint, pappa? Ja. Pappa, du tappar väl ett mint? Ja. Här, mamma står. Husbil. Jag pratar norske. Norske. Norske är fint faktiskt. Men nu är vi i alla fall i Lillehammer och vi... Klockan är väl rätt så mycket. Jag vet. Jag är trött. Inte jag. Okej, klockan är 9:30 och vi ska äta. Jag har inte så farligt halv 10. Nej. Nu har vi frukt, vi har lax och sen har vi potatis. Det är den där bajsgrejen. Ja, den där bajsgrejen ska han gå och ta. Jag vet inte hur vi fan... Han har handskar på sig. Långt ifrån den, eller? Fan! Mamma, vad gör du? Jag har sallad. Och gör papaya på...